Hej och välkomna till dagens avsnitt av LTHs julkalender. Idag ska vi göra ett experiment med endast tre stycken grejer. En porslinstallrik, lite vatten och whiteboardpennor. Börja med att rita din design på tallriken. Låt den torka lite och häll sedan på vattnet försiktigt. Hur fungerar då det här? Jo, färgen i whiteboardpennan innehåller färgpigment, alkohol och oljiga polymerer, det vill säga plast. Så när vi ritar på tallriken med whiteboardpennan så kommer alkoholen att avdunsta och kvar blir bara polymererna och färgpigmentet. Och ingen av de här två är vattenlösliga, så när vi häller på vattnet kommer de istället att hålla ihop och släppa ifrån tallriken och börja flyta runt. Så, ja, det var allt för dagens avsnitt. Vi syns igen imorgon. Hej då!